Jag heter Margretha Nónklett och är valevni till Tjóðveldi. Jag har haft en all nöjd till en smart show som följer att räffästa allt som har samstarv och ta vägen mellan nytt samband och samstarv. Vägen av vinna, handel, utbyggning, granskning och mättan. Tog er en medvisor, utanrutsis och handelspolitiker är först rädd för överskan i allt som har samfällande och för intryck och växter och välfärd i röjma. En stor erbjöving i avmärskarocken av Hesson och Öfke är utanrutsis politiska höjmelderlån. Tjóðveldi vill arbeta fyri att hända lovur sett ur gilden så att vi får bukka okkara reser och allt som har pallnum. Institut önsog jag att tröjta alla törmövlögar i er och utanrutspolitiska pallnum så ska du föra väl, nutritjona och välja Tjóðveldi. Tvitt vindeyga ut i heim.